Då var det dags för ett nytt avsnitt här på Car Explorers. Det här är videon för alla er som har väntat på att vi ska recensera en bil med enbart en förbränningsmotor. Under de senaste åren har ett antal motorsportsdivisioner hos de stora biltillverkarna antingen knoppats av eller fått ett ökat fokus på. Ta bara exempel som Polestar, Toyotas Gazoo Racing eller varför inte märket som vi har med oss idag, Cupra. År 2018 valde Seat att knoppa av sin motorsportsdivision, Cupra. Och sent under år 2020 lanserade Cupra sin första helt egenutvecklade bilmodell, Cupra Formentor. Och det är just bilen som vi har med oss idag att recensera. Det är en mellanstor SUV med sportiga attribut och ett formspråk som är kaxigt nog för att kunna kallas för Lamborghinis lillebror. Häng med oss på denna provkörning för att se vad vi tycker om Cupra Formentor. Innan vi går vidare med dagens recension så ville vi återigen passa på att säga: är det så att ni gillar våra recensioner och vill se fler av dessa, se gärna till att prenumerera på vår kanal Car Explorers. Men nu, tillbaka till dagens recension av Cupra Formentor. Låt oss börja med ett snabbt varv runt bilen för att lära känna den lite bättre. Om vi börjar i fronten här så kan vi redan nu säga att det här är nog bilen med den mest aggressiva looken som vi har recenserat hittills. Titta bara på alla dessa vassa former här på motorhuven, strålkastarna eller varför inte här frontspoilern. Tittar vi på grillen så ser vi att den är proportionerlig till resten av bilen och mitt i finns ju då själva Cupra-loggan med lite bronsfärg. Går vi sen och tittar på bilen från sidan så ser vi tydligt just den här kupé-looken och det sluttande taket. Och det är här vi kan fundera lite om den här bilen ska kallas för en SUV. Den är nämligen enbart lite drygt 5 cm högre än en Seat Leon. Och här fortsätter även de sportiga och kaxiga detaljerna om man kan säga så. Titta på fälgarna som har fått en skvätt bronsfärg från Cupra-loggan. Och tittar man i detalj så kan man ju se att de ventilerade skivorna och Brembo-oken. Något som är ett tillval på just den här bilen. Låt oss då avsluta denna genomgång parallellt med att regnet börjar komma nu och titta lite snabbt på baksidan av bilen och bagageutrymmet. Här bak ser vi att bilen har fortsatt sportiga detaljer med den här spoilern. Den har dubbla avgasrör på båda sidorna som är äkta. Och den har också en detalj som vi gillar och ser allt mer på nyare bilar. Och det är detta längsgående bakljus som gör sig väldigt bra. Notera även att modellnamnet Formentor inte står utskrivet någonstans utan det är enbart Cupra-loggan och namnet Cupra som står skrivet här. Och när vi ändå är här bak kan vi ta en snabb titt på bagageutrymmet. Om jag öppnar det lite snabbt så kan vi se att det är förvånansvärt containerformat och det ryms faktiskt hela 450 liter, vilket är väldigt bra för en bil med dessa former. Låt oss då titta på bilens interiör. Det första man märker är denna sportiga ratt. Vi har ett väldigt sportigt grepp här, vi har paddlar och vi har en platt botten. Dessutom har vi 2 stycken knappar. En för att starta och stänga av motorn och en för att välja vilket körläge vi ska vara i. Och just dessa 2 knappar är en inspiration från storebrodern Audi R8. Bilen har 5 olika körinställningar. Dessa är Normal, Comfort, Sport, Cupra och en individuell inställning. De 2 första är precis som det låter som, för lite lugnare körning, medan Sport och Cupra tar fram bilens sportigaste egenskaper. Då ska vi titta lite på infotainmentsystemet. Skärmen är av rimlig storlek och själva systemet är lättnavigerat och relativt responsivt. Det som är speciellt med just det här infotainmentsystemet, det är att vi har sådana här sliders nedanför så vi bland annat kan justera
temperatur är med. Det ska även sägas att mycket av den informationen som vi ser här på huvudskärmen kan även fås på instrumentpanelen här framför mig. Det går att välja ganska många olika designs på både instrumentpanelen och själva huvudskärmen. Här i kupén ser vi ett antal bronsdetaljer med koppling till Cupra-loggan. Bland annat har vi stygnen här på instrumentbrädan och en del bronsdetaljer kring luftutblåsen. Mittkonsolen, den har vi här, och växelväljaren, den känner vi igen från Volkswagen-gruppens lite sportigare märken. Vi har även plats för en mobiltelefon här som får induktiv laddning, och nyckeln den kan vi placera här och där får den precis plats. Överlag är intrycket av interiören här i Cupra Formentor väldigt bra. Vi har väldigt många sportiga detaljer och kvalitetsintrycket är mycket gott. Slutligen behöver vi säga några ord om sätena. Sätena är tydligt skålade, nackstödet är integrerat med sätet och man har bra stöd åt sidorna. Bilens sportsäten är åt det hårdare hållet enligt förväntan, men de är inte för hårda för att man ska få ont i ryggen efter långkörningar. Trots bilens kupéform så är baksätet rymligt, med gott om plats till både förarsätet och i höjdled, vilket har gjorts möjligt genom att ha baksätet lågt monterat. Nackdelen med det är att man inte har lika mycket stöd för benen, men det är en rimlig uppoffring för att få till ett rymligt baksäte. Bilen har ett bra grepp på vägen tack vare fyrhjulsdriften och växlingen är rapp tack vare dubbelkopplingslådan. Det går även att få en väldigt låg sittposition här i bilen så att man verkligen känner sig planterad på vägen vid den sportiga körningen. Motorljudet i kupén hörs inte allt för mycket, vilket är både en positiv och mindre positiv aspekt beroende på vem man frågar. Det enda vi har att påpeka med bilen är egentligen att det i 2 av körlägena spelas upp ett artificiellt motorljud via högtalarna. Och det är kanske lite synd då så mycket är äkta på den här bilen. Vi har vänsen i fronten, vi har de dubbla avgasrören. Så när man väl sitter i bilen och kör i en tunnel och öppnar takluckan så kommer man inte höra så mycket av ett kraftfullt motorljud, utan istället hörs mest den vinande turbon. Sett till motoralternativ så finns det allt ifrån en 1,5 liters motor med 150 hästkrafter till en toppversion som har en 2 liters motor med 310 hästkrafter och som endast finns tillgänglig i den mer påkostade Veloz-utförande. Vi kör just toppversionen som gör 0-100 på sportiga 4,9 sekunder. Nyligen lanserades en begränsad upplaga av Formentor som delar motor med bland annat Audi RS3 och har därmed 390 hästkrafter och 480 Nm. Cupra Formentor börjar prismässigt på 283 000 kronor och för det får man en bil med 150 hästkrafter och manuell växellåda. Toppversionen som vi sitter i börjar prismässigt på 459 000 kronor och med några tillval som exempelvis lädersäten och panoramatak kommer man en bit över 500 000. Grundversionen har ett antal konkurrenter, inte minst från den egna koncernen, med Volkswagen T-Roc och den något dyrare Audi Q3 Sportback. Eller varför inte BMW X1 eller Volvo XC40. Toppversionen har något färre konkurrenter, där den främsta är nog Volkswagen T-Roc R. Då till den viktigaste frågan. Vad är då vårt omdöme om bilen? Jag kan sammanfatta det med en mening. Det var länge sedan jag log så här mycket under en helg. Det är verkligen definitionen av körglädje. Vanligtvis så brukar man säga att en SUV med sportiga egenskaper är en kompromiss. Här skulle jag snarare vilja säga att det är något som är det bästa från 2 världar. Man får verkligen till en väldigt sportig och vass körning med den här bilen. Och samtidigt kan man även ställa in den till att vara en väldigt mjuk och behaglig cruiser. Det ska till och med sägas att i komfortläget så är det väldigt bekvämt och det finns hela 14 nivåer som man kan ställa in dämpningen på. Allt ifrån en väldigt styv och sportig till en väldigt mjuk och bekväm. Cupra Formentor är en väldigt lyckad bil.
Vill man ha en mellanstor SUV med ett väldigt kaxigt utseende och en interiör från ett högre prissegment så är Formentors grundversion svårslagen, även sett till priset. Toppversionen av Formentorn är definitionen av en sportig SUV. En bil som är både praktisk och rolig att köra. Om Formentorn är en förhandsvisning för Cupras egna modeller så har bilmärket en väldigt ljus framtid.